Ja, mina damer och herrar, då befinner vi oss på toppen på, vad ska man kunna kalla det, Hässelby-tippen. Mellan Hässelby och Vällingby, och det vi ser framför oss precis här, det är Vällingby centrum, sett norrifrån. Det är ganska högt här, man ser ju hela stan. Det här är inspelat lördag eftermiddag, klockan är strax 14.00 och det är den 2 juli år 2005. Jättefint väder idag. Måste vara en 25 grader faktiskt. Väldigt behagligt. Det var lite jobbigt att ta sig upp för backen här bara. Jag var nere i den här Färinge bygghandeln och köpte lite skruvar och muttrar. Och festen till Vajer på för jobbet på Radio Nacka imorgon. Eller övermorgon. Ja, vi tar en vy här. Nu har vi tittat på Vällingby centrum ett tag. Vi ser också de här byggkranarna där. Sen ser man också, ska vi se här, Råcksta Vattenfall precis bakom. Där vi har antennen till 90,5 Teracom, eller Darub som heter idag. Och precis innan, där huset med fallande tak, slutande tak hitåt. Där har vi MRS sändare 90,5 i ena hörnet, vänstra hörnet. Sen en liten bit längre från har vi den här globen. Den här vita kulan. Kulliknande. Kupolen säger man. Och till vänster av den har vi DN-skrapan. Och sen till vänster om DN-skrapan, om det går att se kameran, det är de två nackamasterna. Och jaha, det är där nackamasterna ligger. Undrar vad den här antennen är riktad då. Måste jag tänka efter. Här har vi radartornet till Bromma. Vid Bromma flygplats där och fram. Och till höger om radartornet, i den här vita kupolen också, som man ser klart och tydligt, har vi Kaknästornet. Och sen till vänster om radartornet så har vi Hagalund. Just det, precis nedanför har vi Elfabutiken också, som inte går att se här. Och sen har vi den här toppen där vid motorvägen. Vi ska vi se precis nedanför Solna. CP vidare. Det måste vara Rissne där borta. Vi har där, ska se vad det är, där. Nej. Rissne är, ser lite dåligt i kameran. Där måste, nej. Rissne är här. Där måste vara Rissne. Ja, just det. Rissne. Där har vi Rissne. Och sen går vi vidare. Omför Rissne har vi Kisa Science Tower. Som är väldigt dominant, skulle passa perfekt för en sändarplats för radio, väldigt högt upp. Och sen går vi vidare och där ser vi också, förresten vi har väl, ska vi se, det är bankpalatset precis nedanför, man skymtar där, ja, i Rissne. Och till vänster om det har vi Rinkeby där vi har 91an, 91,1. Och sen har vi vattentornet i Tensta som vi hade 91an placerat på förut. Det var väl kanske en bit högre, va? Än de andra. Sen har vi till vänster om vattentornet har vi, måste ha skorstenen vid DN-tryckeriet. Nu kan vi inte se så mycket norrut. Vi har stå här uppe. Till och med finns en gångstig här uppe. Det är ett flygplan som startar vid Bromma flygplats. Vi tar oss till där av det. Ja, det går inte att zooma med när man filmar. Så här ser det uppe. Man kan tydligen knata upp hit. Det är nog inte så många som orkar gå upp hit. Nu ska vi ta en promenad. Jag tror jag ska sätta mig och vila mig ett tag faktiskt. Det var en hel del jobb att knata upp hit. Och just det, där har vi också en mer byggkrona. Det måste vara byggkrona där borta i Blackeberg. Vid gamla studion på Ibsengatan, ja. Och rakt fram förresten har vi, det är Sätra vattentorn. Och där borta har vi 88,9 Sätra eller teletornet i Sätra måste det vara. Okej, då stoppar vi här. Det här var inspelat lördag eftermiddag, klockan är strax 14 och det är den 2 juli år 2005, inspelad av Gagarin uppe på Hässelby-tippen säger vi. Hela Stockholm är grön och vacker och det måste vara ungefär 25 grader idag. Väldigt tätt. Man har ju
fåglarna kvittra och flugorna surra, som det heter. Klart slut.